Hejsan! Ett nytt avtal har träffats för transportavtalet och det medför en del justeringar som behöver göras i Transpa. Vi belyser här några situationer som kan uppstå som är bra att känna till där man behöver agera själv för att säkerställa rätt löner även framöver. Nu ska vi prata om lönegrupper i Transpa. De hittar ni i register. Lönegrupper och här är de uppdelade i utefter avtalsområde. Jag klickar på transport och utlandsavtalet i detta fallet. Då får jag upp en lista över de lönegrupper som jag har här hos mig. Den kan se annorlunda ut. Ni kan ju skapa egna lönegrupper i Transpea, men Transpea levereras också med en hel del. De som Transpea levereras med, de uppdaterar vi härifrån oss och se till att det går per automatik. Men de som ni har skapat själva, de är inte givet att vi uppdaterar, utan här behöver ni ta ett eget ansvar och se till att de blir uppdaterade vid ny avtalsperiod. Klickar jag på en som fanns med i systemet från början så är det 4 år i yrket. Tittar jag på den så ser jag att Transpea har uppdaterat här med 2020-11-01 som senaste avtalsperiod. Och de avtalsperioderna här, det används ju för att definiera belopp inom ett visst tidsintervall. Så de möjliggör att när nya belopp kommer så finns det bra stöd för vår löneberäkning att klara av att presentera både rätt lön för månadslön, men även rätt lön för avvikelser som vi tittar på föregående månad. I detta fallet den föregående perioden. Ni har bara giltighetstid från. När det kommer en ny giltighetstid, ja då är det den som börjar gälla, så den slår alltså ut den gamla här. Går vi ut i listan igen så tittar jag på den här 4 år i yrket schema per månad. Den vet jag ju att jag behöver ha koll på lite extra när jag skapat den själv. Här har jag inte fått en automatisk uppdatering utan här krävs att jag skapar en ny tidsperiod genom att trycka på plustecknet inne i lönegruppen. Nu öppnas en blank sida. Så här gäller det nu inte bara att skriva in alla nya belopp, utan ni vill även få med er korrekta inställningar om ni tillämpar lokal överenskommelse. De är väldigt viktiga för att övertid bland annat ska bli korrekt. Så att alla parametrar i den här högra rutan är jag väldigt noga att få med mig från tidigare. Så därför så vill jag inte i detta fallet hämta värden från 4 år i yrket som ju lockar mig här att välja, utan parametrarna är viktigare i detta fallet, så jag väljer 4 år i yrket schema per månad och min senaste period. Då får jag med mig de här som ju är så viktiga. Efter det så säger jag till när jag vill att detta ska börja gälla. Då är det 2020 11-01 i detta fallet. Sen uppdaterar jag beloppen här. Sådär, där är jag nöjd och då trycker jag på spara. Nu har jag säkrat att samtliga anställda som är uppsatta i den lönegruppen kommer att få den nya lönen från 1 november. Ta en ordentlig koll på era lönegrupper ni har. Gå in och kika på de som ni vet ni har skapat själva för att säkerställa att rätt lön kommer utgå. Jag har en ny lönegrupp som tillkommit efter avtalsförhandlingen nu. Och då är det 6 år i yrket som nu finns tillgänglig hos er. Går vi in och tittar på den så är den lite speciell. Vi har ju en ny lön som gäller från 1 januari i detta fallet. Och den ser ju ut så här, den ser ni. För att ni ska kunna ställa om era anställda till den här 6 år i yrket och få den rätt redan nu så finns det en period här som är 2020 12-01. Vilka belopp behöver finnas här då? Jo, här har inte 6 år i yrket slått igenom egentligen ännu så att därför så har vi lagt in 4 år i yrkets belopp här. För att ni alltså ska kunna ställa om era anställda till 6 år i yrket redan nu utan att få fel än innan 1 januari då 6 år i yrket verkligen träder i kraft.
Tänk här då på att ni kan ju ha andra lönegrupper som ska in i 6 år i yrket, men som ni har valt att lägga upp själva. Jag tänkte jag skulle visa ett sådant exempel här. Då har vi den här 4-årig yrkesschema per månad. Det har ett antal som ska upp i 6-årig yrkesschema månad. Så då trycker jag på plusset här uppe. Och skapar upp den. Då innehåller den inga belopp hittills, utan jag får gå in igen, trycker på plustecknet. Och detta gör jag då för att kunna flytta över de här anställda redan nu innan 1 januari. Så här kan jag ju då gott hämta 4-årig yrkesschema månad och för den period som gäller just nu. Och jag fick in inställningarna här också som ni har sett tidigare när jag hämtar värden. Jag går in igen och väljer ny period. Denna gången kan jag hämta värden från den här 6-åriga yrket, schema månad. Men nu vill jag ha in de nya beloppen. Så nu kan jag sätta 2021 0101 här. Sådär, då var det klart. Spara lönegruppen. Gör en ordentlig koll, se till att alla från 4-åriga yrket har en lönegrupp för 6-åriga yrket med samma inställningar ni hade. Viktigt nu då efter detta arbetet, det är ju att se till att de anställda läggs över i lönegruppen. Det är ju ingenting som sker per automatik. Ni kan ju få en översikt som är till god hjälp i analyser, rapporter som talar om vilken lönegrupp den anställde ligger i. Så har ni en stor andel anställda och ni behöver få koll på dem, titta gärna här och om ni vill exportera till Excel för att få listan ännu mer hanterbar. Här kan jag då enkelt ta fram precis de som ligger i den här 4-åriga yrket. Och överblicken blir bättre. När jag har fått koll på vilka jag vill ändra, då går jag in på personalvyn. Jag tar fram en person som nu ska över i 6-årig yrket. Jag går in på anställningskontrakt och tar fram det senaste, alltså nu gällande kontraktet. Här kan jag nu ändra lönegruppen från 4-årig yrket schema månad, i det här fallet till 6-årig yrket schema månad. Och jobbet är alltså gjort redan nu inför övergången 1 januari. Tänk på att det kan finnas andra belopp som har uppdaterats i ett nytt avtal, men som inte ligger inne i lönegrupperna. Det är typiskt sånt som Transpea inte uppdaterar, utan där behöver ni ta ett eget ansvar, likt de egenskapade lönegrupperna. Personliga lönetillägg. Där har vi ett register också. Lönetilläggen kan också ligga individuellt tillagda och syns i så fall inte i den här översikten. Så gör en ordentlig koll hur er uppsättning ser ut. Ni kan också behöva se över era arbetsuppgifter i Transpea. Här finns ofta belopp som är hämtade från avtalet. Jag vet exempelvis passningstjänsten här. Den behöver jag se över och uppdatera belopp för. Säkerligen har jag fler som har fått nya belopp också av de övriga. Så gå in och titta där, se till att ni har de senaste beloppen. Tänk också på att ni kan ha anställda där ni har personliga löner. Det kan ju vara dags även för dem att uppdateras. De uppdateras alltså inte av Transpea heller. Då går ni in på personfliken på den anställde och sätter en ny personlig lön. Det var allt från oss i detta avsnitt. Glöm inte på startsidan här, Community. Här kan ni välja att följa Transpea för att ta del av alla artiklar och viktig information från oss. Prenumerera gärna på innehållet vi lägger ut så missar ni ingenting viktigt. Ha det bra. Hej hej!